Jag heter Åke Blomdahl. Jag är konstnär. Jag har en liten utställning här borta. Det är bara två tavlor som fick plats, men i alla fall, det är alltid något. Vad ska jag säga? Jag gick på konsthögskolan på 70-80-talet, så att jag är ganska gammal. Men jag tror faktiskt att det inte har hänt så värst mycket där sedan dess. Hur som helst, så du kan bläddra lite grann, en framåt. Jag målar alltså landskapsmåleri. Det är ganska traditionellt, ganska typiskt svenskt. Nu är det lite dåligt ljus här, tror jag. Men det här är de djupa skogarna. Ja, det där är ju också en djup skog, men det där är en ekskog då, och det där är en granskog med lite ekorrar. Så kan vi ta nästa bild. Här är någon sorts vision. Det är en drömvision, tror jag, om det förlorade stormaktsriket. Där liksom svenska flottan ligger i... Den har legat där i malpåse, men den har liksom bara ruttnat bort där. Så att, ja. Det är en typ. Och så den. Här är också lite historisk. Den föreställer kriget mot Danmark i 1611. Och det där är en målning som jag har gjort med hjälp av en skiss från en bekant. 17 hette han nu. Ja. Nu får det ur huvudet på mig. Men det är i alla fall, det är ett halofenomen över Blå Jungfrun i Kalmarsund där. Ett mycket ovanligt sånt. Men det kan faktiskt se ut på det där sättet. Så, ja, det är bara för att ni ska få lite grepp om vad jag håller på med. Om ni har tittat där ute, så har jag ju lite politiskt inkorrekta grejer också. Ja, så kan vi fortsätta. Ja, titta, den är med också. Den är med, ja. Ja. Hunden vid havet. Det är ett motiv från Öland. Ja, vi kan fortsätta. Här är liksom den internationella konstscenen. Det här är den, liksom, den riktigt fina konsten. Och den måste alla förhålla sig till som håller på med konst på ett eller annat sätt. Och om man går på konsthögskolan, så är det liksom, det är väl det man är tvungen att göra, är att gå på de här utställningarna när de visar de här grejerna. Jeff Koons, den här kostar flera miljoner, och den är gjord av, den är egentligen gjord av plåt, men den ser ut som, ja. Och så kan vi ta nästa bild. Och det här är en av de stora stjärnorna idag, Marina Abramović. Hon är ju med i liksom i den amerikanska jetsetten, och hon ägnar sig åt satanism. Och här ligger hon i en sån här djävulsstjärna med liksom eldar runt omkring. Och här har hon ställt ut olika tortyrredskap som hon tycker är kul att använda. Det är konst. Vid just det här tillfället höll hon på att ta livet av sig själv, för att det blev så lite luft där inne i stjärnan, så att hon höll på att kvävas. Jo, men visst är det konst. Det här är det absolut finaste som finns. Och sen, nästa. Det här är Obamas hovmålare, Kehinde Wiley. Det här är liksom, ja, det är ju white genocide. Bokstavligt talat, väldigt bokstavligt. Ja. Så jag har inte många bilder som är såna här. Men det, bara så ni liksom får en liten känsla av vad som liksom är fint nu för tiden.
fint. Vi kan ta nästa bild också. Jag vet inte om det här syns. Det här är egentligen den enda bilden jag har av svensk konst. Det är alltså den som syns där, det är ju Nike från Samotrake. Den är ju från antiken. Men det här är liksom den moderna svenska konsten. Det är en tjej då som gick på konsthögskolan och hon har gjort den här utav polyuretanskum. Ni vet, väldigt trevligt material. Ett äkta polyureten. Skum, sånt där som man isolerar väggar med. Ja. Nu kan vi släcka om det går. Annars så kan vi låta den där stå. Om du kan släcka helt och hållet så. Så. Ja, det är bara för att ge lite stämning så där. Alltså svensk konst är väldigt varierad. Det finns liksom inga regler. Och det finns det görs ju jättemycket. Det finns liksom inga kvalitetsmått överhuvudtaget och det gör ju att man kan göra vad som helst och om man gör en utställning så är det ju liksom fint bara för att man har satt ihop en utställning. Så att ja. Det är liksom, det är väldigt svårt med en marknad där allt är okej. Jag vill be dig om hjälp. Vi på Frihetsnytt vill leverera nyheter och kvalitativa filmer 7 dagar i veckan. Vi lyfter fram frihetsfrågorna. Vi försöker ha en positiv nyhetsförmedling för att vi ska inge tro och hopp hos det svenska folket. Så att vi kan bekämpa finanseliten. Var med och hjälp oss med ett litet eller ett större bidrag. Så vi kan fortsätta med vår verksamhet och framförallt att vi kan växa och expandera. Så vi kan få tillbaka det Sverige vi en gång hade. Det är bara det att det finns ju vissa områden som inte är okej också. Så att trots att allt är okej och man ska chockera och trots att man ska utmana olika konventioner och allting, så om man utmanar fel konvention eller fel åsikt eller så då går det ju inte förstås. Då är det stopp. Och galleristerna vågar inte, för då är de rädda för att någon ska komma och sabotera. Och de statliga museerna, de gör det definitivt inte. De vill överhuvudtaget inte ha mer att göra. Och det beror ju på att vi har en så kallad djup stat helt enkelt som har bildats inom konstvärlden. Och det är väldigt tydligt, för det finns ingen möjlighet att påverka den här konstlivet i Sverige. De som styr i de här nämnderna och så där, de går inte att komma åt helt enkelt, för att då går man i, det är ju det här armlängds avstånds regeln som gäller, va? Och så att man, en politiker får inte säga något om det här. För då har man liksom trängt in och påverkat konsten och varit våldfört sig på yttrandefriheten. I själva verket så är det ju bara den här klicken som har yttrandefrihet då i alla fall. Och det är ju väldigt effektivt för den klicken att hävda det här armlängdsavstånd då, eftersom det skyddar dem hela tiden från att det ska bli någon förändring. Vad man tänker är ju att om en annan politisk rörelse kom till makten så borde man liksom bara avskaffa väldigt mycket av den här så kallade konstvärlden. Museerna måste man ju ha kvar förstås, de här viktiga naturhistoriska museet och nationalmuseum och sånt där. Men väldigt mycket av alla konstnärsnämnder och konstråd och sånt, det skulle man bara stänga. Och konstskolor och sånt. Och sen skulle de vara stängda i 5 år och vara i liksom karantän. Och sen kanske man skulle kunna börja öppna igen. Med nya, friskare krafter. Så.
Ja, det är mitt förslag där. Annars så, eftersom det är så här knepigt då att komma ut i alla fall, så måste man ju fundera över vad man ska göra åt det. Och först och främst är det ju lite tråkigt att det är så pass få konstnärer som är inne på de här mera politiskt känsliga frågorna, och eller som liksom vill ta i de här frågor om vacciner och frågor om sociala frågor och liksom klimatfrågan och allt möjligt från en kritisk synvinkel. Det är ett problem i sig att det är så pass få som gör det. Men om man vore tillräckligt många så skulle man kunna skapa ett kooperativ. Och då kan man tänka sig att starta den här igen. För att det är faktiskt så att på 70-talet eller 60-talet så var det ju en radikal kommunistisk rörelse, vänsterrörelse, som och den var liksom för radikal på den tiden. Den utmanade ju socialdemokrater och sånt. Och den utmanade till och med vänsterpartisterna. Och de hade svårt att, då kan vi ta en fram till framåt där. De hade svårt att komma ut helt enkelt, många av de här. Men det var ju liksom progg i konsten då på den tiden. Och vi kanske inte gillar deras innehåll eller så, men de hade ett likartat problem som vi har. Och då, de startade helt enkelt ett litet galleri. De hyrde en lokal. De var 20 stycken som startade det här Nationalgalleriet. Ett utomordentligt fint namn tycker jag också, eftersom det är ledigt i Sverige. I nästan alla länder så har man ett nationalgalleri, men vi har ju nationalmuseum. Så Nationalgalleriet var ledigt som namn. Och de kunde, ja, det var väldigt varierande. De var 20 stycken, de var väldigt olika konstnärer, men det var sådana som hade lite svårt kanske att komma ut på andra sätt. Och många var ju väldigt skarpt radikala i den tiden då, och då åt vänsterhållet. Och även, jag menar, man kan ju ta intryck av sådana metoder. Och vi behöver göra liknande grejer. Det tar ju det här en del tid att göra, och det kräver rätt stort engagemang också av de som är med. Men i det här fallet till exempel, de satsade 5000 kronor var, och det var väl på den tiden, det var ju rätt mycket pengar då, va? Men det är ändå överkomligt. Det var kanske som 25000 idag eller någonting i den stilen. 20 stycken, och så hyrde de ju galleriet och skapade ett bolag helt enkelt kring det. Och då kunde man, och sen hade de, ja, det börjar ta slut nu. Mm. Det är mitt förslag i alla fall, att man ska göra det. Och då är det jättebra att ta kontakt med mig. Jag har ju organiserat Nya Tiders konstkalender några år. I år lär det inte bli någon kalender tyvärr, men det gör ju att jag i alla fall har några kontakter. Så att det är ett ställe att börja på. Ja, tack så mycket.